Hej och välkomna ska ni vara till en helt ny video på min kanal. Idag åt folk så blir det en Fortnite-match. Men den här videon är i samarbete med Nordisk Film och Sune vs Sune som går på bio just nu. Nu var det så att Nordisk Film hörde av sig till mig och undrar om inte jag ville ha en Fortnite-match eller spela lite Fortnite med Sune och Sune, som egentligen heter Elis och Johnny i verkliga livet. Och jag sa naturligtvis ja, det är klart jag vill. Så det är det vi ska göra idag. Nu är det så att vi försökte spela in John och Elis, alltså Sune och Sunes ansikten och webcam och sådana saker då. Nu var det så att vi lyckades bara få till Johns webcam, så han kommer vara med här på bild medan Elis är med i bakgrunden och pratar. Så är det faktiskt, gott folk. Kolla in länken i beskrivningen, den går rätt till Sune vs Sune på bio. Hoppas ni tycker om detta avsnittet. Lite senare i veckan så kommer det komma ett avsnitt där jag ställer frågor till Elis och John, som är då huvudkaraktärerna i den här filmen. Frågor som faktiskt ni har fått vara med och ställa via min Instagram där. Sen är det också så att på min Instagram nu, när ni har sett den här videon, kan ni gå in på min Instagram. Så kommer jag lägga ut en bild här idag där ni har chans att vinna biobiljetter. Jag tror det är 10 biobiljetter totalt vi ska tävla bort till er. Så det ni ska göra då är att tagga era bästa kompis som ni vill gå med. Ni ska följa kontot såklart. Och ni ska skriva en kommentar om varför just ni ska vinna de här biljetterna. Så har ni en chans att vinna biobiljetter till Sune vs Sune. Gott folk, njut av videon nu, så ses vi när matchen är slut. Fatal då? Ja, Fatal Boys. Vi kör Fatal. Fatal Boys. Jag landar stora. Jag tar, jag landar med. Mitt i odlingarna, eller vad man ska säga. Jag tar... jag springer runt där som en... huset. Vad ska jag säga. Vad sa ni? Jag har i alla fall ett team bredvid mig här. Okej. Okay. Ja, jag är ganska långt ner, så jag tror jag kan... Jag är också ganska långt ner. Jag kan de där... Ja, det är någon som är ännu lagd ner. Men ta ett ghost och studsa in bara. Ja, men ska vi göra det? Åh shit, det är minst ett team här. Elis, ska du landa? Han landar också ghost. Han landar också ghost. Ja. Nej, det gör han inte. Han vill landa ghost, Ja, jag tar den. Sen springer vi till... Åh, jag fick en RPG och en slurp. Uff, jag fick en ghost. Det är två team på mig här. Eller i alla fall minst ett team. Ja, på väg, på väg. Jag springer. Vi tar så här. Jag har en RPG. Jag ska landa på den här även så hårt att... Jag kommer till dig, Wolfit. Han kommer känna det. Oh shit! Nej! What?! Okay, spring in bara! Spring in! Ta han! Han kommer finisha! Eller hon! Hon noscopade med AWP eller med sniper. Oh. Nej! RIP! Jävla på tal. Jag tror inte jag blivit noscopad med en sniper på det avståndet. Rippy Rooney. Sen tror jag det är någon till ovanför oss. Om inte de stack. Nej, du kan ta... jag hade ingen... Så, det räcker. Ja, jag är död. Så. Du är dead. Vi ska avenge dig. Vi kommer att avenge dig. Jag har the big dead. Big deado. Kolla bara lite små... Jag ska spectata Chris för dig. Jag vet inte. Jag bara rippar in den. Jag har en pump. Take everything. I will. Jag tar övervåningen. Gör det då. Jag kan ha 300 damage på den där korta tiden. Jävlar. Det är nog bra. Nice. Vad är det här för någonting då? Det är några i långa... Det är folk jag överallt. Jag siktar in. Hoppas de pikar lite så kanske stilla. Fast everything you know. Yeah boy. That edit skills, yo! jag ser en ghost! Du står ju inte farligt still i alla fall. Hallå, team? Ja, du är still. Jo, jag stod väldigt still. That aim, though. Vill du ha sniper nu, tänkte jag. Droppa aimen då. Droppa sniper nu. Stå inte där uppe. Kom igen nu. Jag har lite bara granit, så. Jag spectatar dig nu. Snyggt, ska vi pusha nu när de är... Hur var inte det där en hit? Jag vet inte. Pusha du. Ska jag pusha? Gör det. Ska bara ta den här. Okej, det var en hit här nu. Nu. Jag ska bara säga hej YouTube. Det är Okej, det är bara en kista. Jag ska bara... Nej, skit i kistan! Okej.
Ja, de plockar upp folk. Jag har inget mer. Jag kastar lite grenade. Gör det, bra där. Bra där. Kasta granater. Ja, nej. Jag ska springa in i mitt. Åh. Oh. Ja. Fick jag någon hit eller? Han är bakom, jag såg honom. Herregud. Bra, GG. Han hade min RPG, hur vågar han? Nej, jag blev pangad rakt in i nyllet. Det blev det, ja. Vad är det för någonting, ta den? Ja, jag tar den. Woho! GG. GG. Behöver du lite meds? Nej. Ja, jag kan ta RPG-skott ifall då. Jag har tyvärr inte. Kan jag ta botten eller vill du ha den? Nej, ta den du, jag har. Nice. Kan ni dö lite snabbare, tack. Vi kan bara gå till oss och köra lite. Nej, men... Vi kör på tills vi dör då. Ja, kanske blir en vinst där, vi får se. Utan mig, ja. Ja, men då är det för att du... Vad var det han droppade snudd av dig, sa du? En RPG. Ja, då är det för att vi tog din RPG som vi vinner i sådana. Jo. Ja, jag parkerar den där inne. Parkerar den fint. Precis. Parkerat. Jag kollar in i sista fältet. Gör det. Loot. Nice. Du får vara Hawkeyes nu, Eli. Den suger jag i mig. Jajamän. Är det en scar eller? Nej, det var healing. Jaha, ja. Men det... Ska vi se, är vi i cirkeln? Ja, det är vi. Ska vi pusha in mot... Du vill pusha du alltså? Nej, men alltså, jag känner att det är lite så här... Ja, men han vet att jag spectator. Han sitter där och kollar bara död. Ja, det är sant. Vi kan pusha. Jäklar, ni båda har skitbra loot. Ja, faktiskt. Vart vill du pusha någonstans då? Jag är en bra sniper, så är jag... Men då sa du? Vart vill ni pusha någonstans, eller vart vill du pusha någonstans? Nej, men alltså, jag tänkte så om man skulle göra... Det här. Ja, vi kan ju kolla vart cirkeln blir. Ja, precis. Vi gör det. Alltså, har du ingen RPG? Skott? Nej, faktiskt inte. Har du några skott alls, Chris? Nej, inte ett enda. Ja. Okej, nu ser vi cirkeln här. Han ska stanna. Oh my god. Vi kan inte stanna här. Nej, okej. Kanske det är lite. Ät ett äpple eller så. Ja, det behöver jag. Jaha, vad bra att det fanns. Jag kollar lite efter folk, okej? Okay. Gör det. Jag käkar på här. Man ser ju att det fladdrar grästrån kring dig eftersom du har varit inne i fältet där. Jo, men det var samma sak med dig, tror jag. Ja, jag tror att det är samma sak med dig. Det är den buggen som de inte plockar bort, vilket är jättekonstigt. Precis. Alltså, du vet... Den buggen har funnits i flera veckor nu. Mhm, ja. Fråga Kolon, varför är det ingen som kommer hit? Ja. 29 pers kvar. Åh, jäklar. Döda dem snabbt. Alltså, jag tar upp den här skiten. Alltså, jag har ju inga RPG-skott, så det är helt meningslöst att gå runt och bära på en RPG. Ja, men ska jag ta den då? För jag har bara lite kring just. Men... Varför ska du ha folk en RPG om du tar en skott? Folk här! Ja, där kom. Oh, den där headshoten då. Ja, du. Loot! Ta minigunnen, det kommer hjälpa er. Det är fegt fast jag kommer hjälpa er. Kan jag ta den? Men ja, ta minigun du. Oh, har du lite smål där? Lugnare eller? Ja. Ja, bra. Jag kommer upp till dig. Lite bandage. Ska vi se vart är de? Där. Nice. Hur mycket ammo har du nu, John? 139. Ja, det är det. Det är lite bra. För en team wipe. Precis. För en team wipe. Varför hoppar han hit ensam? Folk! Herregud, vad som händer? Åh, där! Nej men gud, de kör den där. Vi kör, alltså jag... Nej. Sitt inte still för mycket, du.
Nej, precis. De är där bakom träden. Jag vet inte vad de sysslar med. De bara flög in med värsta kort. De håller ju på att åka ut ur cirkeln också. Alltså, vart tog de vägen ens? Oh, där, de är där bakom. Stå inte still nu då. De bara två sniper. Bara två sniper. Oh. Ja, de började A här. Ja, men bygg bara. Bygg. Just build, lol. Jag ser bara inte om det. Jag undrar om den andra pushar. Nej, de är där bara två. Oh, yes! Ja, du fick han då. Snyggt! Kom igen nu, då pushar vi istället. Ja, vi pushar. Oh, snyggt. Du hade en sån där nu. Han kommer få upp han nu. Jag landar där bakom honom när han har byggt. Ja, jag kör min gun. Bra stink. Den där var inte lika bra. Snyggt, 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 snyggt. Ta allting och fiska. Minigun, lol. Oh my god. Herregud. Ja, jag tar den. Ja, men precis. Så bra. Nu lutar vi på här. Jag kan ju bara hjälpa dig att luta. Så. Det kan du faktiskt göra. har du lite mer? Vad sa du, Avila? Fick du lite minigun ammo? Hade de lite? Ja. Den var bra. Här. Droppar du det, så den var bra. Har du någon shield? No. Jag ego plockar allt förut. Du står så sjukt öppet här alltså. Och healar. Ja, han gör alltid det. Jag är lite risky. Ska vi ta det här då? Där, långt där borta? Ja, jag tänkte det. Oof, 200. Det var inte drygt det. Oh, nu har jag 334 skott. Den minigunnen då? Jag lägger ner minigunnen typ fullt ammo. Sjukt OP. Ja, hur mycket ammo har du? 334 just nu. Skulle vi launcha till då? Jag ska bara plocka upp... Du, hur mycket RPG-skott hade de förresten? Nej, de hade faktiskt inget, tror jag. Nej, då plockade jag upp de fyra de hade. Jag tog dem. Oh, nice. Ja, men ta just det precis. Ta den. Yep. Jag kollar lite mot lite berg och... Oh, jag ser några. 345. Nej, okej. 345. Yes. Precis, de är där borta och... Oh, helskåd! I think this will be the end. Oh, hur var inte det här en headshot? Jag vet faktiskt inte, det kändes som att det skulle vara en headshot, men... Du, chilla lite bara med dem. Typ, stå inte still sådär! Jag siktar bara. Ja, precis. jag kollar lite bara. Och jag ser hans building skills då. Oh! Jag står här lite i något hörn och... Ja. Det är okej om ni dör. Vi vill ju inte dö här nu. Vi vill ju vinna den här matchen, yo. Ja. Vad gör du? Sluta med det. Oh. Nej, han clinchar. Jag hann inte hoppa ut! Åh, vilken noob jag är. Jag tänker, jag vill ju gärna hoppa in med min. Det är nog jag också. Han är på högra tog. Är det någon som kör third party på dem där? Nej, men det är några... Jaha. Som vi ska kanske hålla ett öga på. Den här mannen har klingers alltså. Ja. Vänta, va? John har ju fortfarande den där glitchen. Har jag? Shit, har de klingar? Hans aim alltså, då är väldigt bra. Vänta. Nu, nej, jag hann inte skjuta ner den. Shit, jag hade velat skjuta ner dem där. Det är några andra som kommer behind. Ja. Yes, bra. Vi kan ju pusha nu till... Ja, men nu ska vi pusha. Jäklar. Det är ju några här bakom, men... Om du kan komma upp på din ramp, Chris. Men jag vet inte, jag fick precis en med RPG. Oj, oj, oj. Ja, jag kommer in med min lilla mini. Jag pepprar lite bara allmänt. Det där var fint. Hit! Han är jag under. Jag kommer närmare. Det finns en gubbe under. Och en över som bildbart hade. Ja. Jag skjuter lite och kollar var de är. Jag skjuter inte ner mig bara, okej? Okay. Nej. Jag ser dem. Vart då? Nej! Mm-hmm. Nej! No!
Han pumpar mig, tror jag. Jag vet inte var han är. Han fick en clean headshot på mig. Hoppa ner där. Ska du hoppa ner och resta eller? Oh, ja! Oh, nej, oh. Mannen! Ja, resta nu eller? Nej. Jag kom. Fint! Jäklar, det är bra. Jag har inga ammo, kom jag på. Jag har inga miniskott sen. Menar du mini-ammo eller? Ja, jag menar. Eller? Miniskott, ja. Eller mini-ammo, ja. Precis, exakt. Ja, här, jag kan... Never mind, jag hittade. Jaha, nej, nej, det gjorde jag inte alls det. Nej, ja. Okej, här. Sådär. Tack. Åh, jag tar gärna den där blåa soltrappen. Och lite också. Varför har vi ingen sköld? Det är den stora frågan. Vill du ha... De har legendary... Vill du ha den, eller... Vad sa du? De har legendary pump. Nej, ta den du, jag har. Ja, okej, okay, vad bra. Jag meddar lite snabbt bara. Ja, synd att du strök med så tidigt, Elis. Så himla typiskt, såhär, just när det ska vara jätte... Nu när du får ett bra game, alltså. Och där är det loot. 10 kill game, typ. Loot! Springer. Vänta, vart är folk? Det var lite rocket där. Ja, jag ser folk, jag ser folk. Vänta. Skit i rocketsen. Då är folk rätt framför oss, 105. Fyra stycken rockets. 105 är det folk. Hej, vänta, Whippet, stanna så gott. Jag har 12 rockets, så det är chill än så länge. Säg till om du vill ha på filmen. Ja. Är de här... Nej, okej. Oh, där, jag ser dem. Det är en som springer vid... Vad nära. Jag tror de är i stormen, de flesta. John har fortfarande en buske på sig. Ja, jag känner det. Det är helt sjukt. Oh, de är där och blir jagade. Ja, de blir nog third-partyade av något eller någon. Vi måste dit, tyvärr. Oh, de är där! De är precis under oss. Ja. Man vill ju gå in på en lucky rocket där vid sidan. Oh, vänta, om du skjuter rocket efter rocket så kommer jag in i linjen. Oh my gosh. Oh. Snyggt, snyggt. Tre pers kvar. Ja, tar du eller... Ja, jag... Ni har den här vinsten lätt, alltså. Ja, jag bygger bara in mig snabbt. Gör det. Väldigt lite åpig kvar. Åh, vilket game, alltså. Vi måste pusha nu, det vet jag. Ja, nu kommer... Ja, jag bara med... Alltså. Jag måste ha mer rocket sen. Ja, här, kom ner. Här, droppar de bara sen springer. Så. Är det han en annan kvar? Jag vet inte vart de är. Där kommer de. De launchar in precis. Ja, det är ett team, eller? Jag tror det. Nej, ja, det är det. Nu är vi tur nu, alltså. Du pushar du, ja. Vi har inget val. Nu måste in i cirkeln. Har era en där eller? Ja, han byggde ju Dennis. Men tänk om han var nere eller? Vad nära. Där igen. Jag ser de har också RPG. Ja. Det är jobbigt, alltså. Jag har ingen sköld eller? Det är lite halvköttigt. Ja. Du kan få köra in ditt... Vänta, de måste pusha till oss. Tänk på det. Ska jag bara shoppa in mini ganska gott? Ja, kör på. Chilla bara så inte de tar den när du står still. Du får pika ut ibland. Alltså liksom in. 28! 19! Alltså minigan var in the house. 11 kill game. Akta nu! Han är där borta. Han är där borta. Ta, om du siktar på honom så har jag... snyggt! Nu kör jag! Bang, bang! Yes! Min första kill game! Yes! Alltså, snyggt! Jävlar, alltså. Ja, vi bara står där och dansar, alltså. GG, gott folk! GG! Vad fick vi? Hur många kills fick vi? Jag fick 4. 4 plus 9. 13 då. Det är bra. Det där var GG. Elis! Elis, jag säger att det var din rocket launcher som gjorde det.
GG gott folk! Glöm nu inte att kika in länken i beskrivningen som går rätt till Sune vs Sune på bio. Glöm heller inte att kolla in min Instagram idag. Där kommer jag lägga upp en bild och då har ni chansen att vinna de här biljetterna. Glöm nu inte att tagga era bästa kompis, följ mig på Instagram och skriv en kommentar varför just ni ska vinna de här biljetterna så har ni chans att vinna. Glöm inte att lämna fet tumme upp, kommentera, prenumerera och kika in videon senare veckan då jag kommer ha en Q&A med Sune och Sune, eller ja, Elis och John. RIP där Elis att du dog i början, men det är som sagt din RPG, det var den som vann matchen. Gott folk, vi ses imorgon. Ha det bra! Hej då!